97 97 97 Veznici 4 Konjunktioner 4 Konjunktioner 4 Iako je televizor bio uključen, on je zaspao. Han somnade fast tv-apparaten var på. Han somnade fast tv-apparaten var på. Iako je već bilo kasno, on je još ostao. Han stannade kvar fast det redan var sent. Han stannade kvar fast det redan var sent. Iako smo se dogovorili, on nije došao. Han kom inte, fast vi hade gjort upp en tid. Han kom inte, fast vi hade gjort upp en tid. Televizor je bio uključen. Uprkos tome, on je zaspao. TV-apparaten var på. Trots det hade han somnat. TV-apparaten var på. Trots det hade han somnat. Bilo je kasno. Uprkos tome, on je još ostao. Det var redan sent. Trots det hade han stannat kvar. Det var redan sent. Trots det hade han stannat kvar. Dogovorili smo se. Uprkos tome, on nije došao. Vi hade gjort upp en tid. Trots det kom han inte. Vi hade gjort upp en tid. Trots det kom han inte. Iako nema vozačku dozvolu, on vozi auto. Trots att han inte har körkort, kör han bil. Trots att han inte har körkort, kör han bil. Iako je cesta skliska, on vozi brzo. Trots att det är halt, kör han fort. Trots att det är halt, kör han fort. Iako je pijan, on vozi bicikl. Trots att han är berusad, cyklar han. Trots att han är berusad, cyklar han. On nema vozačku dozvolu. Uprkos tome, on vozi auto. Han har inget körkort. Trots det kör han bil. Han har inget körkort. Trots det kör han bil. Cesta je skliska. Uprkos tome, on vozi tako brzo. Det är halkigt. Trots det kör han så fort. Det är halkigt. Trots det kör han så fort. On je pijan. Uprkos tome, on vozi bicikl. Han är berusad. Trots det cyklar han. Han är berusad. Trots det cyklar han. Iako je studirala, ona ne nalazi radno mjesto. Hon hittar inget arbete, trots att hon har studerat. Hon hittar inget arbete, trots att hon har studerat. Iako ima bolove, ona ne ide kod liječnika. Hon går inte till läkaren, trots att hon har ont. Hon går inte till läkaren, trots att hon har ont. Iako nema novaca, ona kupuje auto. Hon köper en bil, trots att hon inte har några pengar. Hon köper en bil, trots att hon inte har några pengar. Ona je studirala. Uprkos tome, ona ne nalazi nikakvo radno mjesto. Hon har studerat. Trots det hittar hon inget arbete. Hon har studerat. Trots det hittar hon inget arbete. Ona ima bolove. Uprkos tome, ona ne ide kod liječnika. Hon har ont. Trots det går hon inte till doktorn. Hon har ont. Trots det går hon inte till doktorn. Ona nema novaca. Uprkos tome ona kupuje auto. Hon har inga pengar. Trots det köper hon sig en bil. Hon har inga pengar. Trots det köper hon sig en bil.